Hej och välkomna tillbaka till It's D-Day. Eftersom att jag var iväg under månadsskiftet så hann jag aldrig riktigt hämta ut min glossybox. Så att jag har hämtat ut den igår och tänkte att jag skulle visa vad jag fick i den. Så vi sätter igång nu. Man får är ju givetvis en glossy mag, ett glossy mag. Jag har inte alls hunnit kolla i den här någonting. Tänkte jag skulle göra det nu efter att jag filmat, men det ser ut så här i alla fall. Och sen så har vi då månadens box som ser ut så. Det är liksom blått lock med stjärnor på och sen så en röd underdel med stripes. Och det är precis vad den här boxen heter. Den här boxen heter Stars and Stripes. Så här ser det ut när man öppnar den. Och denna boxen ska då vara fokuserad på varumärken som har amerikanska rötter. Så det är nog väldigt mycket liksom amerikanskt baserat i den här. Här uppe får man även en liten sån här rabattkupong på Elisabeth Mats It's So Big mascara som vi har fått i en tidigare glossy box. Och jag gillar den här jättemycket, så jag tror nog absolut att jag kommer använda den. Då öppnar vi här. Och här är då produkterna jag har fått. Den första produkten jag får upp är det här topplacket från Sèche Vite, eller jag vet inte hur man uttalar det. Men världens mest prisade topplack som får ditt nagellack att torka snabbare, hålla längre och få en högglansig finish. Sèche Vite ska alltid appliceras på vått nagellack. Bra att veta är också att formulan är tjockare än de flesta andra märken. Och en originalstorlek kostar 129 kronor på 14 ml. Och det här är på 3,6 ml. Så det här är inte en originalprodukt. Men det ska bli jättekul att testa det. För jag var faktiskt på väg att köpa i normal storlek liksom. Men när jag sen såg att Glossybox skulle ha det i den här boxen så väntade jag. Eftersom att jag ville testa det först, så det var ju skitbra att det kom med. En annan sak jag har fått här är ett Carmex Lip Balm. Det återfuktar, mjukgör och ger ett skydd mot torra och spruckna läppar. Carmex är det mest rekommenderade läppbalsamet på apotek i USA 15 år i rad. Vissa använder Carmex på skärsår, insektsbett och brännsår tack vare dess antiseptiska och reparerande egenskaper. En originalstorlek för den här typen av Carmex kostar 39 kronor för 7,5 gram. Och det här är i... Står det? 7,5 gram. Så det här är en originalstorlek. Jag gillar Carmex. Jag har ett sånt här, en sån här tub som jag gillar, men det ska bli kul att testa den här också, just den här liksom typ av förpackning. Yes. Sen får jag upp en Beautiful Eyes Flat Stiff Brush från märket Tease. Och då är det en sån här borste. Jag gillar verkligen handtaget, eller vad man ska säga. Och sen här har vi då borsten.
Och ska vi se, Tease Trend Cosmetics Beautiful Flat Stiff Brush. Sminkpensel i fantastisk snygg design som passar till både puder och krämögonskugga. Den ger ett fint resultat utan skarpa kanter tack vare basens mjuka hår och rundade form. Och den kostar 179 kronor. Vidare till nästa produkt så har vi ett Smooth Shadow Creamy Eye Pencil från Elizabeth Mott. Och det är därför då vi har fått en rabattkupon på det märket, tror jag. För att hon har en annan produkt här i. Oj. Detta är då en Smooth Shadow Creamy Eye Pencil. Och jag har fått i färgen Pearl. Och den ser ut så. En pärlvit. Jättefin. Och jag ska läsa lite vad det står om den. En krämig ögonskuggspenna i geléform som är enkel att applicera och sitter hela dagen tack vare dess vattenfasta formula. Den ljusa, lystriga pärlfärgen ger en pigg och vaken blick. Markera ögonen med en tjock linje eller använd pennan på hela ögonlocket som en ögonskugga. Ensam eller under din puderögonskugga för extra mycket pigment och hållbarhet. Och originalstorleken för den här kostar 139 och jag antar att det här är originalstorlek. Just att använda den som en bas tycker jag är ganska smart. Liksom. Att bara använda den för sig själv tror inte jag hade passat så bra på mig. Så att jag hade nog använt den som en bas. Men kul att testa. Jag har nog ingen krämögonskugga. Om jag minns rätt. Men japp. Yep. Den sista produkten jag får upp här är ett läppstift från Bella Pierre. Och det står att Bella Pierre lanserar nya härliga färger med mineralläppstift som är gjorda av naturliga vaxer, mineralpigment och innehåller skyddande antioxidanter. Och en originalstorlek kostar 229 kronor för 3,5 gram. Och det här är en originalprodukt för den är på 3,5 gram. Och jag har fått i färgen Burlesque. En, den är ganska, alltså den är ganska bärig men ändå lite fuchsia, lila, vinröd. Jag vet inte hur jag ska förklara, men den ser ut så i alla fall. Jag vill se hur den ser ut på när man har fått prova den. Och ja, det var då mina 5 produkter i min glossybox för juli månad. Och det är då Stars and Stripes-boxen. Jag är lite tveksam på om jag ska fortsätta med glossybox. Jag funderar på att kanske ta en eller två boxar till. Sen så känner jag nog att jag liksom... Jag är nog klar med glossyboxen. Men jag tänkte kanske börja med en annan box istället. Och jag har inte riktigt bestämt mig. Men jag kommer återkomma med det i en annan glossybox-video. Liksom. Så att ni vet. Ja, that was it för den här glossybox-videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att titta på. Ni får ha en fortsatt trevlig dag. Och tills vi ses igen så får ni ha det super. Hej då!